Ja, välkomna hit till Expressen TV. Vi går direkt live nu med anledning av en explosion som verkar ha inträffat i centrala Malmö för bara en liten stund sedan. Där alltså nyligen inkom uppgifter till våran sydsvenska edition då Kvällsposten och oss naturligtvis här på Expressen som sändes live härifrån Kungsholmen i Stockholm. Sen och vi har våran reporter Mattias Rankinen som nu står redo med yttre befäl på platsen. Vi ska gå ner för en intervju till Malmö. Yes, vi står alltså här med polisen sitter och befäl på platsen, Henrik Mårtensson. Kan du berätta vad det är som har hänt här? Ja, vid 22 får vi in ett inbrottslarm från butiken bakom oss. Och patrullen är precis i närheten och när de kommer fram så ser de att det brinner i butiken. Okej, så det kommer in som ett inbrottslarm. För det har talats om initiala uppgifter om explosioner. Ja, vi får in det på polisen som ett inbrottslarm. Sen har vi också talat med vittnen på plats här och exakt vad de vittnesförhören har kommit fram till, det vill jag inte gå in på. Men det kan ha varit så att det har varit någon form av explosion också. Och nu är det som så att vi kan ju faktiskt se lokalen här och se att det är inte mycket av den lokalen kvar. Vad jobbar ni efter att det som har hänt här? Ja, vi rubricerar det som en mordbrand och tekniker på väg hit för att göra en teknisk undersökning. Och sen får vi sammanställa de vittnesförhören vi har. Och se om vi kan komma fram till någon bra bild av vad som har hänt här. Inledningsvis så sa polisen att det kunde vara så att det hade kastats in någon form av föremål. Vad vet ni om det? Ja, det är en hypotes vi jobbar utifrån. Att det skulle kunna vara någon som har kastat in någonting. Alternativt har ju branden startat där inne. Så att vi jobbar utifrån bägge hypoteserna just nu. Är det någon som har blivit skadad i samband med den här händelsen? Ingen person är skadad, nej. Har ni någon misstänkt ifall ni misstänker brott? Nej, det finns ingen misstänkt nuläget. Och hur jobbar ni fortsättningsvis med den här utredningen nu de närmaste timmarna? Ja, nu är det teknisk undersökning av platserna och sen ska vi sammanställa de vittnesförhör vi har hållit här ute på plats. Så får vi se om vi kan komma fram till någon klarare bild här sen framöver vad som har inträffat. Har ni hållit många vittnesförhör? Exakt hur många det vet jag inte, men det är några stycken, ja. Och vet om det har framkommit någonting som kan vara värde för utredningen i de förhören? Nej, det är ingenting jag vill gå in på just nu vad som har framkommit i de förhören.